Isak. Oj. Vad hände gammal? Lukas Persson. Samtidigt som vi startar åka. Sundsvalls slalomklubb. Lukas Persson från Sundsvall. Demonen. Kom igen Lucke. Och Lukas, håll i nu då. Håll i. Och Lukas. Lukas Persson från Sundsvall. Legend. Kungen. Jättefint åk. Håll in då. Hela vägen. Jättebra Lukas. Demonåk. Gud vad kul. Bra Lukas Persson. Grymt. Tack för det. Hej.